Hallå? Vad är det som luktar? Lunchen står i ugnen. Okej, du kan väl titta lite på tv, Anais, medan jag går och tittar till lunchen. Hörrni, kan ni komma in hit en stund? Vad är det, älskling? Varför är den upp och ner? Det stod att man skulle ställa in den i ugnen i 180 grader. Du kommer nog inte gilla efterrätten heller. Vad är det? Kräm! Väldigt brulé. Vad är det för fel på er? Och imorgon blir det höga temperaturer med några ividroppar regn. Man vill ju inte ha feber, så se till att intensivvårda dig. Mm. Ha? Vill ni att Anais ska sluta som er tre? Vad menar du? Nu måste alla sluta bete sig som om de använder giftiga ångor som parfym. Nej, mamma? Jag är inte klar än. Det här handlar om er systers framtid, okej? Okay? Och er med om man tänker på det. Jag menar, om 10 år kanske Anais är enda skillnaden på om ni befinner er på högskola eller i fängelse. Men jag är fortfarande inte klar. Om ni inte kan göra det för er egen skull, gör det åtminstone för hennes skull. Får jag prata nu? Ja. Hon är borta. Det var svårt nog att skydda henne mot er dumhet. Nu måste vi skydda henne från hela världen. Där! Benjata! Richard, gör något! Jag fixar det! Stor portion! Gå din väg nu! Stor portion! Stor portion! Inget korkat, okej? 10 kilometer i timmen borde funka. Gabor, vad är det för farlig skylt? Gå och ställ dig på en annan plats. Jag fixar det!